Du har ett nytt meddelande. Hej Jonas. Det funkar inte. Vi har inte råd att ha det på teamet som det ser ut nu. Alltså, den mängd brädor du knäcker är helt sjukt. Vi måste börja tänka på att rebranda dig, tror jag. Göra någonting annat. Jag skickar en låda. Hej. Ooh.